Tjena allihopa, så där tillbaka med ny paketöppning. Och Lionel Messi är fortfarande i form. Och det finns 50 kompaxer ute, jag tror jag ska öppna 9 stycken. Vi kör. Det är hälften av 100 kompax. Vad som Taya fick Timo och Genoier i. Och vi får... Och vi får... Tredje, kom igen, seriöst. Jag har inte fått någonting. Kan vi få nu Lionel Messi? Jag blev att det var någon bra. Så jag har 3 till. Fjärde 50k-packet. Hälften av 100k-pack. Kan vi få någonting? Vi har inte fått någonting. Och det är ingen skillnad. Ja, hade jag sådana här förväntningar på inget. Hälften, eller typ hälften femte. Kom igen Casillas. Okej, sista 50k-packet på det här kontot. Kom igen. Tre kvar på kontot. Vi fick Cristiano Ronaldo, Timo de Season och Inform Smalling och Inform Oscar. Kan vi få en Inform? Kom igen. Cheten. Snälla, vi har inte skrivit ett enda pack. Och vi får... What have I become? Näst sista packet. Kom igen. En Inform. I alla fall en Inform. En vanlig Inform spelar ingen roll. Kom igen. Oh, wow. Vi gör ett försök till. 3 till pack. Jag fick ingen. Så vi gör ett försök till. 3 50k-packs. Nej, jag vågar inte det där. Så alltid måste glitcha upp. Kom igen. Bara 3 kvar. Kom igen. Ett 50k-pack. Vi har inte fått någon på 10 försök. Och det är inte någon skillnad. Kom igen. Sista 50k-packet nu. Måste vara någon. Det här är det absolut sista kontot jag öppnar på. 3 stycken. Jag har inte fått någon. Det har varit en riktigt kass paketöppning. Men 3 pack till. Om jag inte får något har jag seriöst slösat 800k på inget. Jag hade kunnat köpa Aubameyang i form. Vad är det där? Näst sista på riktigt. Det här är det näst sista packet. Kom igen. Ja. Äntligen. Oh my Jesus of Christ. Vad lång tid det tog. Dost! Tyvärr var han lika gärna diskadad. Ah, äntligen en Inform. Kom igen! Sista packet, kan vi få en Inform till? Lionel Messi Inform. Nej, det är för mycket begärt. Ah, ja, vi fick en Inform på 800k som var värd diskadad pris. Så jag är nöjd. Riktigt jävla nöjd. 800k, det är underbart. Ah, ja. Min tur, den är inte så bra längre. Det känns som det har vänt nu, jag vet inte varför, men den har den. 16 50k-packs. Vi fick en Inform som var värd 10k. Bruh.